När vi föds, vi alla. När vi föds är vi alla ett. Vi föds alla med samma behov. Vi föds med samma kärlek. Vi föds med samma skaparkraft. När ett barn leker, eller utforskar, eller skapar något, så upplöses tiden. Och ingenting finns runt omkring. Inga tankar. Inga bekymmer. Inga måste. Inga tvång. Inget annat existerar än den rena skaparglädjen. Vi är då ett med alltet. Att älska livet och att aldrig oroa sig för vare sig framtid eller dåtid. Det är vad vi alla människor någonstans längtar efter. Detta är viktigare än Allsång på Skansen. Den här sången fick jag inte sjunga i Allsång på Skansen. Och därför tänkte jag ta revansch på de jävlarna. Ja, ja. Gå runt då. Men var det någon som gick upp med henne? Ja. Ja, men som sagt var, det är alltså det viktiga att vi sätter en... Var ska jag titta? Ska jag titta i kameran? Ska jag titta bort dit? Ska jag titta... Hej då! Trevligt att träffas! Och så ska jag stå så här och du står så. Ska jag stå så? Hej då! Trevligt att träffas! Nej, har du gud. Då kör vi igen då. Syn i helvete. Ensam är stark. Den starka är fri. Framtiden skapas av en fri individ. Högeralliansen har en klar strategi. Sverige ska delas i fattig och rik. Borg och Reinfeldt har bildat jobbarparti. Det är enkelt, säger de. De som jobbar är vi. Fast gamla och sjuka kan gott hugga i. Vi hjälper dem gärna med en glad melodi. Hej då! Trevligt att träffas. Hej då. Trevligt att träffas. Hej då. Trevligt att ses. Men nu måste vi dra. Det är så mycket man ska. Så vi träffas nog inte igen. Hallå, kära deltagare. Just nu har vi en gäst. Ett fantastiskt besök av den Svanerö. Vad är det att vara arbetarskildrare idag? Är det att bara skildra folk som är på fabriker eller på sjukhus? Eller är det att skildra, så att säga, de som faller ur arbetarklassen också? Och tanken när jag skildrar, det är alltid att försöka beskriva, alltså oavsett om man beskriver islamister, extrema nazister eller vänster eller kriminella eller vad det än är jag beskriver, så är det viktigt att läsa eller titta ska förstå varför man blir som man blir. Men ska vi tro att vi kan börja då? Ja, då ska jag bara hälsa dig. Mm. Välkommen, Renzo. Man måste så att säga utmana dem och vara bättre än dem. Det bästa är att vara nästan att tänka bort var man kommer ifrån. Man är inför en omgivning. Det är så likadant mot alla. Hej och välkomna hit. Och vi vill särskilt hälsa författaren Renzo Ahnerud. Välkommen hit till Norsjö kommun. Det är en jätteskillnad att komma från Skåneslätten till här uppe. Sen är det var du åkte från Skellefteå nu. Du kom direkt från Skåne. Åkte från Skellefteå med buss. Och det är otroligt vackert. Om man åker den vägen. Och vem är facket? Det är ju för fan inte vi som jobbar som ombudsmän eller de som sitter i Stockholm. Facket är de som är på golvet. Ja, de är inte samhället som liksom finns för oss. Så skiter vi i samhället och bygger vi ett eget samhälle. Det går inte att ha ett samhälle som är helt marknadsanpassat utan att kriminella grupper växer fram. I så fall får någon visa med det samhället. Du står mitt i baren och väntar. Väntar på mera alkohol. Här är mitt kontokort, sup mig snygg. Jag slösar pengar för att få mig på ny. Så jag tar in det.
oss hedra och en flaska vin. Måste dricka mera för att bli fin. I mina ögon ser macho ut. Nu kommer det se, jag har aldrig varit skjut. För jag har ju stålar, jag har ju stil. Bara Prada och Gucci på all textil. Blir du imponerad av min nya bil? Jag är bättre, det här är min. Jag säger som min och Bob Dylans gemensamma hjälte och idol Woody Guthrie har uttryckt det i en sång. Some people rob you with a shotgun and some with a fountain pen. Men när det var som värst, då började massorna långsamt och målmedvetet att formera sig. Smått till en början. August Palm, Axel Danielsson, Kotta Dahlström och andra pionjärer reste runt och agiterade. Trots risken att fängslas av makten. Och fängslades, det gjorde de också. Makten blev plötsligt livrädda för den nya rörelsen. De blev rädda för sina undersåtar som inte längre fanns sig i att vara undersåtar. För rörelsen gick inte att stoppa. Den växte till en lavin. Ser du hur den sprider sig i girighetens pest? Hur alla sliter åt sig, hur alla vill ha mest? Ser du direktörerna snurrar åt sig vad de kan, som skäller och bedrar folk och sen skyller på varann? Är du trött på att betala de rikas rofferi, bankernas förluster och kramas profit? Det nya samhället var i födelse. Det samhället vi ser idag. Ett samhälle där splittring råder. Där segregationen cementeras. Där olika grupperingar, klasser, religioner, kulturer och subkulturer ska hålla sig för sig själva. Etablerade politiker och etablerade politiska partier måste ta diskussionen på sin egen spelplan. Mm. Jag tycker att du ska ta integrationsdebatten med dem, för de myten är just, det är många som säger att de nästan håller med Sverigedemokraterna för att ingen annan gör något åt integrationen. De vill lösa integrationen. Mm. Men de har ingen integrationspolitik, de har en segregationspolitik. Mm. Men liksom, när det kommer till den här punkten då SD säger att alltså, vi kan inte ha fler invandrare i Sverige, då håller jag faktiskt med då. Mm. Jag vet att det låter ganska radikalt för att vara någon som jag, som är liksom från Botkyrka kommun i Stockholm och liksom invandrare själv. Mm. Men det är på grund av den här integrationen är ju totalt misslyckad i Sverige. De var på frammarsch, de kom ju bra långt på 40, eller slutet 30 och början av 40 kommer de bra långt. Och vi måste lära av historien så att de inte kommer lika långt den här gången. De är på god väg, på väldigt god väg.
det saknas en karismatisk ledare i Europa som kan leda dem, leda hela Europa, då är vi där igen. Och jag funderar mycket nu efter valrörelsen, det är det att vi har ju en sosse och vi har ju under många år haft en strategi att vi inte ska möta dem i debatten. Och jag börjar fundera nu om det har varit helt fel. Vi jobbar på transport och vi gör ju så att vi utesluter sverigedemokrater som har något politiskt uppdrag, inte för sin åsikt. Det är vi ju jättenoga med. En fackförening måste ju ta in alla som jobbar för fackets sak. Om de sen är i ett motorcykelgäng eller en extremt politiskt parti, så är det ju de själva som får ta den konflikten så länge de jobbar för de värden och de saker som står i fackföreningens stadgar. Men å andra sidan så kan man inte heller hantera sådana frågor om hur man ska taktiskt förhålla sig till rasister, så, som om det finns ett givet svar i alla lägen. Mörkren upp har sänkat sig, går riksdilt igenom rummet. Och födelsen, den sliter med kapell framtida i. Och den arven vi har gett kan vara tung och tommösa. Vill du spara oss, vill du lasta oss, vill du kallet för ett svik. Sola som gick ner ikväll och ska skin för dig kära, och för grann som är fri och ska visa väg allt ska bli. Mischi lys, mischi värme, tro och hopp, det kan du få med. Många tåla, tunga stunder är rädd för att det blir. Sacred memories often take me to the place where I grew up, and that little country church that I love so much. I used to go there every time that old church bell would ring. Jag har alltså inte fått någon rapport. Dessutom var den oläslig. Dessutom var den bakade. Läslig. I recall the song my mama always loved so much. Spelar du in nu eller? Mm. Ja, det är lätt. Vilka är roligast att föreläsa för? Jo. Den är jävligt lång låten. Mm. Det är lätt glanset där. Mm, jag tittar helt i kameran nästa gång. Alltså, gjorde jag inte det? Ja, nästan. Nu tittar jag lite mer på helt. Är det där nere då? Ja, visst. Den är skitbra. Hej då, trevligt att träffas. Hej då, trevligt att träffas. Hej då, trevligt att ses. Men nu måste jag dra, det är så mycket man ska, så vi träffas nog inte igen. Vi har en hedervärd och ärorik tradition som sträcker sig över ett sekel. Det är arbetarrörelsen som byggt Sverige, som byggt Europa. Vi som har skapat ett av världens bästa länder. Detta är arbetarklassens verk. Och så plötsligt en dag träder människor fram. De utan titlar, de utan namn, de utan bonus, de utan bank, de utan konton i något skattefritt land. De som har betalat sin tv-licens, de som kan städa sitt hem alldeles själv.
Nu sjunger de alla på samma refräng. För Fredrik och alla de som är med i hans gäng. Hej då, trevligt att träffas. Hej då, trevligt att träffas. Hej då, trevligt att ses. Men nu måste vi tro, det är så mycket man ska. Så vi träffas nog inte igen. Vi är alla gudar och gudinnor. Må vi vara vägen till livet. Må vi vara vägen till friheten.